What's good, A1 gang? Up next, we got Cleo and Broken Tipsy with Tyga Nerd remix featuring Academics, Barry Broder, John and Freeman, and Gonza Rock. I haven't heard of her before. If y'all haven't, it's gonna be our first time listening to her together. Make sure if you're new to the channel, you hit that subscribe button right there. Turn on your notifications, follow me on Instagram, and stay down, come up underscore December. Let's go. Shout out to Eminella, shout out to Sherry, shout out to, it ain't that many female Swedish rappers that I done did. Shout out to, yeah, that's about the only female rappers I did over there. Broken tips. Vi ser vår värld ur den mastodons blick. Aldrig haft tid och kameleontrick. Blivit utfryst och kallad konstig. Men på samma coach, men vi tar slåss. Slåss för dem som aldrig slåss. Cleo är en boss. Vilket fack ska jag hamna i? Såg mig putsa på min rap, nu ser sig som en stereotyp. Och min tid, ja den är allt för dyr. I like the old school 90s vibe they had going on. I gotta hear the rest of this beat right here. I think that, I don't know if they about to, what they about to do with this, but I'm liking it so far. I'm feeling the flow. Stoppa uppe brilla. Sluta snacka skit, det lukt illa. Ej, jag tror men show, fan vad de stirrar. Var man oss innan jag går banana så blir matador för. Bang bang, dödade mikrofon. En längs sen ögat inte såg vad som pågår runt omkring med alla snackar. Vad ni ser, tänkte leva life. Har du tjugo glas av män? Bara för jag vet att ni kom ha. Hey, everybody in this video right now look like they straight out the early 90s. I see that that's something y'all really rock with, the, you know what I'm saying, some of the early hip-hop shit. Even this could be late 80s too, with these type of hats and shit like that, man. Shout out to Sweetie, man. I see this typically wouldn't be something I'll be rocking with, but I like their energy. I like how they coming. It don't sound like nobody rapping off beat, you know what I'm saying? So I gotta fuck with it, man. It's smooth. Tills jag var 13 var jag mindre cool. Det kändes lugnt när mina känslor dog. Jag var 14 när den motgång blev till min passion. Jag tog någon 15 som de lovade och min station blev här. Nu har jag 16 i min 9-9. Min pistol är laddad med några nya ord. Det bombas kommentarer. He sound like he going in. Jag sa ingenting är vaktselig. Fokus, fokus, tänka sig att fokus var så effektivt. Inspiration slosar från ord och slosar däckte dit. Ta magasinet på pojken från. I'm gonna say already, he the coldest one that attracted me. This is my favorite part. Let me know who this is right here. I don't know who, I can't even guess who this is. Någon sa jag hoppas att du är geni. Sen fick jag sitta i debatt för att jag rappar när query. Nu spring de runt i Lancome och lek de med branschfolk. Och alla bara fuck dem, så läser jag anfall. Sluta, försök att tysta ner mig. Bara saker som de är. Taggen är syra, det är inte mitt problem. Säger bara saker som de är. Taggen är ner. Säger bara saker som de är. Taggen är syra, för det är inte mitt problem. It seemed like they going super hard trying to go with that 90s vibe, man. It damn near seemed like they stuck in the old days time, but I see they doing it extra hard, so it's intentional. Overall, it's smooth, man. You can't knock it, man. It's smooth. Shout out to Cleo, shout out to Broken Tipsy, shout out to, I want to know what Tiger Nerd mean though. Shout out to Academic, shout out to Barry, shout out to Brother John, shout out to Freeman, shout out to Gonza Rock. If you're new to the channel, hit that subscribe button, man. A1 Gang, yo.